Uh, ja, Facebook. Kort bara. <laughs> uh, det var sista bilden. Det är bättre om vi börjar på första. <laughs> Kort bara om Facebook. Uh, yeah, vi, vi, uh, vi är ett techföretag. Uh, vi är inte en publicist. Uh, vi erbjuder en plattform för att folk ska kunna dela. Vår vision är att vi ska bidra till att världen blir mer öppen och sammankopplad, var den ursprungliga visionen för företaget. Och nu så, i somras byggde man på den med att vi ska föra, föra världen närmare eh, samman. Ehm, somras. Ehm, och, eh, som sagt, vi är techföretag. Vi, vi, är inte en, vi är inte en publicist. Det är inte vi som bestämmer vad folk publicerar på våra plattformar, utan det är de människor som använder eh, plattformarna. Eh, vi, vi, vi jobbar globalt. Eh, vi, har, vi har inte bara själva Facebook-plattformen som, som produkt eller som tjänst hos oss, utan vi har även Whatsapp vi har Instagram. I allt större utsträckning också, eh, behandlas Messenger som en egen produkt. Så, så det är flera, flera delar, men vi kommer ju att prata mest om Facebook idag När det gäller policys, liksom säkerhetsarbete och så vidare så skiljer det sig lite grann mellan de olika. De, har, de är olika till sin natur, så det måste skilja sig en del. Eh, och när vi tittar på, på som sagt, vi är ett techföretag. Det här är vår vision på hur vi tittar på framtiden. Vart, vart är vi på väg någonstans? Idag är vi någonstans där, vid Facebook och Instagram som är de stora eh, och de nya produkter som vi har fått in. Men tittar vi på lite längre sikt så jobbar vi väldigt mycket med med att utveckla VR, vi har köpt Oculus som, som företag, så det är ett område som vi fokuserar väldigt mycket på. Artificiell intelligens för olika typer av, av tillämpningar på plattformen, relevant när det gäller att identifiera och hantera falsk information, att, att hitta bättre tekniska lösningar på det egentligen. Och sen så har vi en del av vår verksamhet som jobbar med att, att koppla upp de delar av världen där det inte finns uppkopplingar, som är våran internet verksamhet Men, jag tänkte då, okej, okay, det när det gäller val och när det gäller det demokratifrågor och så där. En del som jag tycker är relevant i det sammanhanget är säkerhetsfrågor. Inte informationssäkerhet kommer jag att prata så mycket om, utan jag kommer prata på, om, om, lite grann om, om hur vi hanterar eh, säkerhet för våra användare, så att de känner sig trygga på plattformen. Innehållsmässigt, så det innehåll som är på plattformen är säkert. Ett annat område som vi jobbar väldigt mycket med vi lanserade något som heter Journalism Project i januari, som innehåller en rad olika delar för att, för att främja kvalitativ journalistik och för att försöka identifiera sätt som publicister kan använda våra plattformar på. Där finns en, jag kommer inte att gå in så mycket på det, men kommer, det finns en del där som handlar om att utbilda användare och utveckla nya produkter som underlättar för användare. Eh, att identifiera eh, falsk information till exempel, så vi kommer att gå in lite grann på det. Och sen slutligen så ska jag se om jag hinner till också att prata som sagt lite grann om det eh, norska valet och hur vi redan har börjat planera lite grann för det svenska valet här nästa år. <hör> eh, säkerheten bygger på egentligen på fem olika områden. Eh, det, är våra, det är våra community standards, som är det som definierar vad får man får göra på vår plattform egentligen. Har ni inte läst dem och ni är Facebook-användare så rekommenderar jag verkligen. De är formulerade på ett sätt som är lätt att förstå, det är ambitionen i alla fall. Ta gärna feedback på om ni upplever dem annorlunda. Det vill säga, det är inte juridiska terms and condition utan det är skrivet på ett språk som man verkligen ska förstå det. Vi har en hel del verktyg som handlar om att säkerställa personlig integritet men också för att kunna rapportera innehåll på plattformen till oss som man tycker bryter mot reglerna. Vi har ett hjälpcenter med, med generell information på en rad olika områden. Partnerskap jobbar vi väldigt mycket med. Vi berörs av så många olika områden att vi kan omöjligen ha all expertis inom oss. Vi är helt beroende av att jobba tillsammans med andra för att lära. Och slutligen feedback. Mycket av vårt arbete med att identifiera innehåll på plattformen som inte ska få vara där bygger på att användarna rapporterar det till oss. Ehm. Policies, som sagt, community standards, ganska brett. Det handlar om, om, om en mängd olika områden. Jag tänker inte gå in på alla dem här och nu. Men man kan konstatera att det finns ingen policy som säger att du måste tala sanning på Facebook i alla fall, apropå missinformation och så där. Ibland kan man nästan önska att det fanns, men om man börjar tänka sig in i hur det skulle, skulle eh, se ut och gå till, så inser man snart det absurda i att Facebook skulle sitta och bedöma eh, om folk talar sanning eller inte. Eh, så det tror jag faktiskt inte någon av oss egentligen vill ha i förlängningen. <hör> Men det finns på en rad olika områden som sagt. Och det här är verkligen grunden till, till vårt säkerhetsarbete. De här är inte klara och perfekta på något vis. Det jobbas kontinuerligt med att förbättra de här. Vi kommer in på nya områden som vi inte hade förutsett. Vi lanserar nya produkter som ställer dem på sin spets ibland och sådär. Så den här måste verkligen vara ett kontinuerligt levande material. Eh, verktyg då, som sagt. Eh, privacy är, är eh, Jag har faktiskt aldrig jobbat på ett företag som tar privacy på så stort allvar som Facebook gör. Eh, till skillnad från, från vad folk ibland kan tro, så vi samlar inte in folks data och säljer data. Vi säljer annonser, vi, vi försöker få folks uppmärksamhet. Och sen så säljer vi annonser när vi har den uppmärksamheten. Det är vår affärsmodell, det är det vi tjänar pengar på Det är nästan uteslutande. Men, privacy är viktigt och det finns en rad verktyg. För, för är ni har säkert sett dem, man får upp varningar ibland som säger ”kom ihåg, har du kollat dina privacyinställningar, det är du som avgör vilken av din information som ska delas till vem, så kan du gå in och ändra på de här sakerna”. Du kan blockera sånt du inte vill se, du kan styra vilken, filtrera vilken typ av innehåll som ska komma och, och få bort saker från din feed. Och Slutligen, för säkerhetsarbetet, eh, att, så kan du rapportera allt innehåll på plattformen för, för granskning av oss. Och när man då rapporterar det så skickas det till oss, och så är det en människa som tittar på huruvida det här bryter mot de standarder vi har eller inte. Bryter mot standards tar det ner, tas det ner, bryter inte mot standards så får det vara kvar. Om man rapporterar hundra gånger, eller hundratusen gånger eller en gång spelar det ingen roll. Det kommer att vara en människa som tittar på det, och det kommer att gå på det. Det är Ett väldigt vanligt missförstånd att man med hjälp av massrapportering kan moderera innehåll på Facebook, och det funkar inte. Ehm. Som sagt, det var rapporteringen. Vårt hjälpcenter tänker jag inte gå in så jättemycket på. Vi utvecklar, försöker utveckla guider och, och ehm, informationsmaterial egentligen för olika grupper. Ehm. Som, som, som en del i, i att utbilda användarna egentligen. Eh, partnerskap och feedback, som sagt. Vi är beroende av de här rapporterna och feedbacken från våra användare och vi är beroende av, av partnerskap med externa organisationer. Om man till exempel på Äh, rapportera någonting för att vara innehåll som är självskadebeteende eller någon som är faktiskt man tror det kan finnas en risk för självmord, äh, så tas man till, till en hjälpsida. Som, som, det finns en, lite olika alternativ i det rapporteringsflödet men där kan man landa i att man får ett hjälpnummer till den nationella... Om det finns en nationell hjälplinje för, för så, människor i en sån situation, som ett exempel. Ähm, men, men, <coughs> Vårt journalistprojekt för att lämna safetyområdet. Safety safetyområdet är viktigt. Vi kommer jag tror det är Nästa vecka så kommer vi träffa en del journalister och mediehus för att diskutera journalisters situation på plattformarna. Och säkerhetsfrågorna är alltid viktiga. Vi jobbar med dem hela tiden. Men såklart, när det är dags för val så, så blir det extra prioriterat och, och det ska finnas en bra miljö för att föra samtal kring politiska frågor när det är val, det är viktigt. Um, Journalist Project är som sagt ganska, <coughs> det är ganska brett. Jag tänker inte gå in på alla de delar som det innefattar, utan det är då som sagt en del. Vi jobbar tillsammans med olika mediehus och, och publicister i att försöka ta fram nya verktyg och lösningar som, kan, som de kan använda sig av i sin verksamhet. Vi jobbar direkt mot journalister med, med utbildningsinsatser och eh, verktyg för, för enskilda journalister. Direkt. Och slutligen, det som jag kommer gå in lite mer på som sagt idag är ”training and tools for people”, som det står här, det vill säga eh, verktyg och utbildningsinsatser gentemot, eh, direkt ut mot våra slutanvändare eller mot allmänheten. Och här tror jag är, När det gäller eh, hanteringen av missinformation och begränsad spridningen så, så är det en rad olika insatser som måste göras från olika håll. Men jag tror definitivt inte vi får glömma utbildningsinsatsen eller folkbildningen och utbildningen av allmänheten. Där det är ett område som måste, måste hanteras. Vi försöker göra det på några sätt, men det finns definitivt fler aktörer som gör det och som, som behöver jobba med det. Inom det här området med, att, med verktyg och, och utbildning för allmänheten så har vi flera av, av de insatser vi gör för att begränsa spridningen av missinformation. Och där har vi en, en jättestor del i det här är att begränsa de ekonomiska incitamenten till att sprida misinformation. För väldigt mycket av det som sprids har finansiella motiv, det vill säga det är vanlig spam där man har försökt hitta, man vill kanske få någon att landa på en, på en annonsfarm och tjäna annonspengar på, på klick till den eller vad det är. Den typen av, av spam. Så den jobbar vi väldigt mycket med att eh, Sen så har vi som sagt att, eh, eh, jobbar vi med att bygga nya produkter och slutligen eh, utbildningsinsatser. Jag tänker ta några exempel egentligen på det här. Vi lanserar nya små som stora produkter egentligen, hela tiden. Exakt vilka som kommer finnas när det är dags eh, för vårt val, eller när det närmar sig valet, Det är svårt att säga idag men vi vet några som finns nu i alla fall, som troligtvis kommer att komma. Jag berörde det här, länkar till, till annonser eller till spamsidor. Eller så där. Det, det vi, har vi jobbat ganska länge med och ökat insatserna på under året också för att säkerställa att det där försvinner. Det är inget som, som någonsin ser något värde i alls egentligen. Tillsammans med det så har vi clickbait och, och sensationella rubriker är någonting som, som vi håller på som vi jobbar med att identifiera i större utsträckning och få bort. Eh, false news detections, jag ska komma tillbaka till den på en annan bild istället. Eh, på på vissa, vissa marknader har vi hållit på och testat ett initiativ eh, som vi kallar för third party fact checking. Eh, då kan På de marknader där vi har testat det här så kan eh, användarna rapportera det som de upplever Lever som falska nyheter eller missinformation, så vi får det in som, som rapportering. Eh, då det granskas då av tredjepartsorganisationer som tittar på det här oberoende från oss i samarbete. Eh, och Sen så kommer det tillbaka. Jag ska visa hur det ser ut på plattformen med om, om det är så att de här tredjepartsorganisationerna bedömer att ja, det, här, det här är nog tveksamt innehåll. i det här, Då kommer det tillbaka med en varningsflagga. Jag ska visa den sen. Eh, Just det här med, vi har med att utbilda folk i att eh, källkritik, egentligen. eller eh, hur kan man identifiera falska nyheter på, på nätet. I, I en del länder, en, än så länge inte i Sverige, eh, men i en del länder så har vi gjort utbildningskampanjer där alla användare i det landet får upp en sån här blänkare som ni ser. Eh, kan klicka på och få en del tips på Så här kan du lättare identifiera falsk information på, på våra plattformar. I Norge körde vi den där, jag ska komma tillbaka till den lite grann då. <hör> eh, när vi har, har såna här tredjepartsgranskare påkopplade så har vi också något som heter relaterade artiklar. Där har ni säkert sett många, man klickar på en grej i flödet, sen får man rekommendationer baserat på det där. Det finns en variant på det nu där tredjeparten kan föreslå ett alternativ källa på samma tema för att bredda perspektivet för användarna. egentligen. Här har vi de här... Ursäkta, jag kollar på klockan ibland. Jag känner att jag <coughs> på det hela. Um, de här Disputed Flags. I de fall som vi har testat de här tredjepartslösning, tredjepartsgranskarna i Partnerskap med oss som tittar på innehåll. Om de då tittar på här och säger att ah, det här är tveksamt då kommer det tillbaka på plattformen med en sån här varningsflagga som ni ser här. Och tanken med det det här är, det vill säga att om, om de säger att innehållet är tveksamt, så tar vi inte bort det. Eh, utan Ambitionen med det här är att begränsa spridningen av det. Om jag sen klickar på en sån här disputed artikel eller ifrågasatt artikel och, och säger nu ska jag dela den, här. då får jag ytterligare en varning som säger är du säker på att du verkligen vill dela den här artikeln. De, de, här, de här organisationerna har sagt att innehållet är tveksamt eh, och de rankas ner i eh, efter att de har blivit... Eh, Disputade också. <laughs> en annan liten grej som håller på att beta idag är, är publicisters loggor i anslutning till deras innehåll på plattformen. Igen för att användarna lättare ska identifiera sådana källor till information som de vet eller tror sig veta är trovärdiga. Och det finns en, en rad andra initiativ på det här området också, men som inte har kommit ut riktigt än. Som vi håller på um, political perspectives är um, en, en del där vi försöker hjälpa användarna att... Om, om en användare är intresserad av ett visst politiskt innehåll och går till politiska partier för att läsa om det, uh, så finns det en lösning där man kan Låta dem få en blänkare där det står ungefär ”Du är intresserad av utbildningspolitik, varför inte ta en titt på de andra politiska partiernas utbildningspolitik också?” Den här bygger i sin tur på en annan produkt som jag ska nämna kring Norge. Återigen, för att ge användaren ytterligare perspektiv, hjälpa till att se fler saker. Den här sista en, en en ganska liten grej, men, men ändå. Det har funnits möjlighet att länka. Om jag länkar till en artikel på en etablerat media så, så, så får jag en liten bild och en liten ingress på den. där. Och tidigare har jag kunnat göra det, och sen har jag kunnat ändra de här sakerna så att det har sett ut som jag länkar till en tidning. Men jag kan ha ändrat rubriken till något helt annat. Och det där har missbrukats. Det, det finns där av goda skäl. Publicister brukar vilja ha möjligheten att sätta en rubrik på sin egen webbsida och en annan rubrik på, på, i sociala medier. Men det har missbrukats väldigt mycket just för att producera sensationellt innehåll och, och försöka rida på etablerade publicisters varumärken. Så den har begränsats nu. Den finns kvar för publicister men den är inte tillgänglig för allmänheten längre. Så Det finns en rad såna här små produktinsatser som syftar till att, att hjälpa användarna till slut att, att lättare bedöma informationen på plattformen. Och, och några av de här kommer, kommer vi förhoppningsvis se under kommande tid. Några av dem kommer kasseras. Men vilka som blir kvar i slutändan, det får vi se lite grann. Jag tänkte bara kort beröra ett typiskt val. som Vi gör en del saker på, på några olika områden kan man säga. En del handlar om att etablera samarbeten med relevanta aktörer kring ett val. Dels för att etablera kontaktvägar så att, så att aktörer, med relevanta aktörer så är politiska partier, statliga myndigheter, av olika slag som jobbar med, med frågor relaterade till ett val. Säkerställa att, att vi har eh, snabba vägar för att, för att fånga upp sånt som kan hända så vi kan åtgärda det gemensamt. så där går vi ut, I Norge då gick vi ut till alla politiska partier som satt i Stortinget och sen så erbjöd vi dem att komma och köra en timmes genomgång på, på dels hur man använder man Facebook i politisk kommunikation generellt men väldigt mycket också säkerhetsinformation. Eh, Tänk på att hantera lösenorden på rätt sätt, se till att slå på tvåfaktorsautentisering och en rad saker relaterat till informationssäkerhet för att, för att försöka förebygga eventuella informationsläckor eller att en stor politiker får sitt konto hackat på, på valdagen eller någonting sånt där. Det är såklart förödande konsekvenser för dem. Så det är en del. Och i det här när vi också var till Norge då träffade vi Valmyndigheten, vi träffade den norska säkerhetsmyndigheten som hade ansvar för, för säkerhetsfrågorna under det valet och, och, och statsministerns kontor för, för att säkerställa att de... Alltså. En annan del som vi gör är att vi lanserar så civic Engagement Products produkter för att främja samhällsengagemang. Det är påminnelser om att gå och rösta när det är val. Det är, jag nämnde den här Political Perspectives. För att den ska kunna köras så måste vi ha ut en annan produkt som heter Issues Tab. Om ni går in på ett norskt parti idag så kan ni se att de har en undersida som heter Politiska sakfrågor eller något sånt där. Där finns då en, i 16 kategorier kort formulerade bud, sina politiska budskap inom utbildning, försvar eller vad det nu är för, för områden. Eh, för att försöka få dem att lättare kommunicera ut sina val, valprogram och sina politiska budskap ut på plattformen. Eh, vi, vi har som sagt vi har den här vi har också en påminnelse om att gå och registrera sig för att rösta i de länder det är relevant. I Sverige är det inte relevant, så därför så, så tittar vi istället på att påminna om att du kan förtidsrösta eh, via plattformen. Eh, vi går ut med, med, Utöver att vi har de här utbildningstillfällena för politiker och politiska partier eh, om säkerhet så går vi ut med dedikerade meddelanden. Vi gör en mappning av alla politiska aktörer så vi vet vilka konton som, som det kommer att ske politisk kommunikation på från och sen går vi ut med direktmeddelande till dem just kring säkerhet. Att komma ihåg och, och säkerställa att du har kontroll på alla säkerhetsfrågor. Och sen så gjorde vi då den här false NEWS EDUCATION campaign. alltså den det, här, det kommer upp i flödet hos alla användare. I Norge kom det upp, tror jag tror det var två veckor innan valet, men vi tog också och körde de här tio tipsen, så klickar man på den här blänkaren som kommer i flödet så kommer man till tio tips på en sida. De tio tipsen tog vi och körde helsidesannonser i alla norska tidningar också för att nå ut ännu bredare med dem inför valet. I Sverige har vi fortfarande ganska länge kvar. I Norge började vi någon gång i april, maj aktivt att jobba med, med de här aktiviteterna. I Sverige har vi börjat att etablera kontakter. Vi har jobbat mycket med MSB som är utpekad som som har ansvar för säkerhetsfrågor under valet här. Vi jobbar med mediamyndigheterna. Vi håller på att titta på och jobba tillsammans med de nordiska. Det finns några så här faktagranskare, vi har Viralgranskaren här i Sverige och det finns några i de andra nordiska länderna. Så vi har börjat inleda en del samarbeten, vi håller på att planera för att titta på vilka, är, vilka tjänster och produkter ska vi ska rulla ut inför det svenska valet ehm, och, och vilka typer av förebyggande proaktiva åtgärder måste vi ta nu under början på nästa år. Som sagt, det är ett tag kvar men vissa av de här sakerna kan man redan, redan idag börja med. Jag tror jag tänker sluta där för det är nästan slut på tid. <laughs> Men eh, när ni nu gör det här mm. och samtidigt säger att ni inte är publicister utan ett techbolag. Hur... Så, var liksom, du, egentligen så är det här officiella corporate-versionen. Vi är en ny typ av företag. <laughs> <laughs> men, som men Gränslandet... Ja, Nånting sånt. Här. Menar, <laughs> vad är det som ändå har fått... Er att att liksom Facebook att göra ta det här steget nu? Jag tror det, det, det är flera en, en viktig del i det är just att många av de här frågorna är sånt som våra användare inte vill ha. De vill inte ha falska nyheter. De vill inte ha hot och hot på plattformen. Jag har vissa, för det är vissa men väldigt, väldigt få som sprider det. Men majoriteten vill inte det. Så Vill vi värna om och ha kvar våra användare så är det, då måste vi vidta de här åtgärderna utifrån det perspektivet. Sen är såklart... Nu var jag inne och rörde på, på en flertal områden, till kvalitetsjournalistik att vi vill stötta och hitta nya modeller för, för, för journalistik på nätet. Det, det har ett, ett, ett motiv såklart bortom ett val, men, men extra viktigt nu under ett val. Men, men såklart är det också vi, när vi jobbar det kommer ju... Dels med skalan som vi har, det är så otroligt många användare och vi jobbar över hela världen, men sen så är det så ofta också nya grejer som ja, det, det har inte riktigt gjorts. Så mycket av såna här saker som kommer upp är ju när, ni hörde säkert alla eller Många hörde Mark Zuckerberg säga efter det amerikanska valet att de tyckte det var konstigt att tro att Facebook hade någon större inverkan egentligen på valet. Och har ju svängt i det i den perspektivet, men där och då så trodde han nog inte det. och Vi hade inte erfarit det på samma sätt. Innan det. Fake news, eller false news eller misinformation vad vi nu kallar det har väl i någon mening alltid funnits i olika former. Men, men vi har ju aldrig pratat så mycket om det som vi har gjort i år. Eh, verkligen. Så för oss är det ju de här sakerna, eh, många av dem är helt nya. Samtidigt finns ju en rädsla. Därför jag tänkte Dels på det som... Ja, anna marie visade upp den här listan vad, vad man ska, vad, inte ska ge i väg vad man har för scheman och vad man gillar för grupper och såna saker. Och så, eh, nere på eh, keynoten så var det liksom att det man vet om och sånt saker. Så, ja, men, ni har ju en stor makt och påverkan. Och det finns ju en rädsla samtidigt. När ni nu gör det här, var går gränsen? till när det faktiskt börjar påverka, som Facebook? Det är en bra poäng. Ambitionen med insatserna är ju att säkerställa att vi inte påverkar valet. Så allt jobb vi gör är för att inte påverka. De här samhällsengagemangsprodukterna de, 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 de är ganska opolitiska, så där finns det en ambition att försöka vara med och driva. Men visst, det finns en balansgång där mellan att säkerställa Men vi jobbar som sagt superviktigt i alla de här åtgärderna. När vi går ut som sagt, när vi var i Norge det är samma inbjudan till alla partier bara till mejladresserna man kan hitta på den publika webbsidan för att verkligen säkerställa att Ja, det vi gör, gör vi lika mot alla. Sen kommer det ju såklart vara så att beroende på storlek på parti så har de olika resurser och sen i sin tur kommer de använda våra tjänster. Men, men någonstans, det vi hjälper dem med och det vi erbjuder, är samma hjälp till alla. En av de saker som också kan ju komma upp är ju liksom att någonstans ni säger att ja CNN eller Sira och de, det är okej okay och den här Trust Barometer som ni kommer bygga tillsammans med. Men jag menar de som inte tycker det är rätt, utan de lite där Peter var, liksom vi har olika slutsatser och så väljer vi de källor lite som vi, som visar den sluts, att den är rätt. Hur kommer ni tackla de sakerna, de som tycker liksom Breitbart faktiskt är på riktigt? Ja, jag, jag tror att det det finns definitivt en svårighet i, i, de här, i de här insatserna som vi håller på med just nu. Där, som du säger, där, där vi tittar på hur ska de här rankas och vilka som ska, ska rankas över de andra. Eller så där. Och det är ett påbörjat arbete, så det är svårt att säga hur det, hur det slutar idag. Jag, jag är ju av den åsikten, och här finns det ju, råder det ju delade meningar, att det informationstekniken har gjort för oss, alltså den har hjälpt oss att bli mer informerade. Visst, det, det, det går att hitta bara samma information, men... men allt fler som, som diskuterar filterbubblor och ekokamrar idag börjar nog ändå landa i, eh, i slutsatsen att ja, om vi jämför med förr så är det ju inte så att det har blivit eh, att vi får tillgång till mindre information utan snarare möjlighet att få fler perspektiv. Eh, men med det inte sagt. Jag, som vi hade en rad produkter som ändå syftar i en miljö där du har mer information, fortfarande behöver hjälpa till och bidra till, till fler perspektiv. Vi har en fråga här. Jag tänkte på det här som ni, som ni gör nu med möjlighet att göra integritetsinställningar. Varför vänder man inte riktigt på det så att man har det slutet från början och sen får människor öppna efter de känner sig bekväma med och lär sig mediet? För nu är det ju vidöppet från början och, och så säger man så här ah, men det finns så här 35 inställningar jag kan göra för att göra det här bättre. Orka, säger jag. Jag är lat, säger jag inte det? Jo, men nu är ju inte alla så lata som du, Amel. <laughs> Nej, Jag tror definitivt att det har en poäng i det där. Och Det där är en utmaning för oss. Jag vet faktiskt inte ärligt, vad default-inställningarna är på alla olika aspekter av det här. Det här finns på massa ställen. Men just det där med att utbilda användarna och försöka få fram det där på ett sätt som blir Användbart. För jag menar En massa inställningar som ingen i slutändan det, det är inte heller vi bekänt av. Utan det finns ju en ambition med att folk ska hitta det som passar för dem. Eh, och då måste vi jobba med att bli bättre på att funktionerna är enklare och inställningarna är smidiga och så vidare. Det, det är definitivt en... Well, det görs förbättringar där, men vi har säkerligen mer att göra. Vi hinner ett par frågor till. Ja, nu har jag sprungit hela vägen upp Du ska med tåget. Hej! Marie Kerttu heter jag och jag jobbar på Läkemedelsverket. Du pratade om den här ehm, och då undrar jag, liksom, Kan vi som myndighet vara en sån? För Vi har jätteproblem med desinformation vad det gäller vaccinfrågor eller misstroendeförklaring vad det gäller myndighet. Det kommer massor med sådana över Facebook som vi ser, där man har länkat till artiklar som är helt felaktiga. Det finns inte i något av de länder som vi har provat det här än så länge nu ska jag inte säga. Jag, nej, det, vad jag vet så har vi ingenstans där någon myndighet är med eh, och driver det eh, just nu. Det, det där är under, fortfarande under utveckling, och det har varit, vi har lärt oss massor på att rulla ut den här tredjepartsgranskningen. Eh, vart den kommer sluta, det, det är svårt att säga än så länge, men, men så, så här långt har vi inte haft myndigheter. Det har varit, I vissa fall har det varit mediehus. På många platser runt om så finns det ju organisationer som enbart jobbar med faktagranskning. Jag skulle tro att, att om de, de skulle kunna fånga upp era problem också. Det, det tror jag att den typen av organisationer ska göra, det hoppas jag verkligen att de kan. Det var bara lite extra om det där. Jag undrade vad är det för organisationer. som Och Kommer ni att vara transparenta med, med vilka det är som granskar vilka inlägg och sådär. Det är ju värdefullt för mig som användare. Ja, det är transparent. Det kommer upp direkt om ett inlägg på de marknader som det här testas. Det är inte alls beslutat att det kommer att gås vidare än. Men där det har testats då har det, det visat sig direkt, och så kan du klicka på vilka som har granskat det här och få direkt länka vidare till mer information om dem. Så, så det är öppet. Och det, det finns i samband med att de har lanserats tror jag att jag vilka de är också, när det, när det rullades ut på dem. Marknaderna. Sista yes, eh, Jag är linjeledare på en journalistutbildning, och jag undrar just det här vilka som blir godkända publicister. Jag antar att de stora kommer naturligtvis få bli det, mm. men vi, det blir ju allt vanligt att man drar igång ganska lokala eh, tidningar och så vidare med få anställda, kanske bara en. Eh, finns det något, kommer det att finnas något sätt att bli godkänd? För just det där att ändra Facebook-rubriken är ju en viktig detalj om man ska växa. Ja, jag tror inte det finns något generellt svar på, på det. För att den har en egen process som man måste gå igenom och ansöka om, just den där Link Modify-grejen. Det kan vara olika eh, beroende på om man vill ha till, tillgång till en specifik funktion. Det finns en uppsjö med olika funktioner för mediehus eller, eller publicister. Eh, och jag tror inte det finns än så länge något generellt svar på att ja, men det, det är så här, och då, då får man tillgång till allt. utan de, Man ansöker om dem separat på, på de olika. Tack så mycket, Janne. Tackar. Du ska få springa till tåget. Tack.